finns mycket som är speciellt i mitt jobb. Jag möter ju människor varje dag. Framförallt människor som man träffar som berör en. Som en familj som kom ifrån Iran. Som inte kunde språket. Och jag kan ju inte det språket heller. Så vi började prata med kroppen. Och idag har de börjat plugga på SFI. Och börjat lära sig svenska väldigt mycket. Och de är så tacksamma för allting jag gjorde, säger de. Så de vill bjuda mig på middag. Men jag har sagt att jag kan nog inte komma hem och ta. För jag vet att de har ekonomiskt bistånd. De har inga pengar i överflöd. Utan jag vill liksom inte att de ska behöva slösa pengar på mig. Men det vill de inte veta av. Utan nej, de kommer med mat till receptionen till och med. Och säger, här, smaka. De är så tacksamma för att jag har hjälpt dem. Fast jag känner ju att jag gjorde mitt jobb. Men ändå, jag vet ju att det är inte bara ett jobb. Man måste liksom se människan bakom som står framför en. När de kommer till receptionen.